Det här är en av 10 filmer som vänder sig till dig som funderar på att starta företag. När man ska starta företag, det första man ska göra, det är att göra en affärsplan. Och varför ska man göra det? Jo, därför att oavsett vem du kommer till, om du till exempel går till banken för att öppna ett bankkonto till ditt företag, då kommer de att fråga efter din affärsplan. Det kan också vara så att du behöver låna pengar för att kunna göra ett inköp, för att kunna sälja dina produkter. Ja, men då kommer den som Almi eller banken fråga efter affärsplan. Men affärsplan, det gör du först och främst för din egen skull. Jag brukar ge liknelsen med en recept. Att om jag ska göra en sockerkaka till exempel, då vet jag att jag ska ha med ägg, mjöl, kanske någon vätska, mjölk eller vatten och mjöl. Alltså jag vet ungefär vad jag behöver för att göra en sockerkaka. Och jag vet också att jag behöver ha en ugn och en sockerkaksform och en viss temperatur på ugnen för att det ska bli bra. Och på samma sätt är det faktiskt med företag. Så affärsplanen, det är din receptbok för hur du ska lyckas som företagare. Jag kommer att gå igenom de rubriker som en affärsplan ska ha. Först och främst så ska man ha en bakgrund. Du ska berätta lite grann om dig själv och varför just du har kommit på det här med just den här idén. Har du kanske jobbat i branschen och därför identifierat att det finns ingen som levererar precis det här? Eller har du ett kontaktnät inom den här? Alltså vad är det som gör att just du är lämpad för att just driva det här företaget? Det är liksom bakgrunden. För det vet ju du förstås, men en bank vet inte det. Eller om du ska berätta för någon om ditt företag. Så du behöver hitta liksom en liten kort bakgrund om dig själv som gör att, ja, men varför just du, just det här företaget? Det är liksom det första som ska stå i affärsplanen. Sen så ska du ha affärsidé och vision. Och vad är då en affärsidé? Jo, det är det där som gör att ditt företag, vad som är unikt för just ditt företag. Vad är det du säljer? Är det tjänster eller produkter? Eller vad är ditt erbjudande? Vad är det du ska erbjuda dina kunder? Det ska stå på affärsidé. Och visionen, det är lite grann ditt varför. Vad är det som gör att din bakgrund och din affärsidé verkligen kommer att lyfta? Alltså vad är det som gör att det här är din passion helt enkelt? Så kort, bakgrunden, lite grann din affärsidé, alltså vad är ditt erbjudande och varför är ditt erbjudande så bra? Det är liksom bakgrunden. Sen behöver du gå lite mer på detaljen. Då kommer vi vidare och då ska du kanske beskriva din tjänst eller din produkt. Tjänst, är du advokat? Ja, då kommer du erbjuda juridisk rådgivning. Är du journalist och skribent? Ja, då kommer du erbjuda dina journalistiska, då är det tjänster. Då ska du beskriva det. Du kanske också till och med ska gå ner på prisnivå. Vad tar du i timmen? Tar du 500 kronor i timmen eller tar du 5000 kronor i timmen för din tjänst? Är det en produkt? Ja, då behöver du beskriva vad det är för typ av produkt. Är det dyrt eller billigt? Ska du importera någonting eller ska du exportera och skicka utomlands? Alltså vad är din produkt? Det ska stå under den rubriken. Sen behöver du också beskriva din kund och din målgrupp. Vem är den betalande kunden? Ett vanligt misstag som man gör, det är att man säger att alla är mina kunder. Det är inte så att alla kommer köpa dina tjänster eller produkter även om du skulle vilja det. Utan du behöver beskriva din kund och din målgrupp lite mer specifikt. Konkurrenter behöver du också beskriva i en affärsplan. Och konkurrenter, det visar ju också att det finns en bransch eller en marknad. För har du en konkurrent, ja då är ju också någon annan beredd att liksom sälja och också köpa. Alltså då har du visat att här finns det en marknad. Och att göra konkurrentanalyser, det ger dig oftast väldigt bra information som du kan ha nytta av. SWOT-analys, det är Strength and Weaknesses, Opportunities and Threats, står det för. Det betyder styrkor och svagheter
hot och möjligheter. Jag kommer att gå igenom SWOT-analysen i en separat film. Men under det här avsnittet då ska du beskriva vad är det som finns för hot och svagheter. Men framförallt också vilka möjligheter och styrkor som du har med ditt företagande. Mål och delmål. Ja, det är klart att det finns många som startar sitt företag som vill bli miljardbolag eller som har väldigt högflygande planer. Det ska man ha. Men man behöver också kunna visa att man har brutit ner det på kanske realistiska delmål. Och här finns det olika metoder man kan beskriva för. Men det är viktigt att du i din affärsplan har med både målen men också kanske delmålen. Så när man läser din affärsplan på banken till exempel, eller om du går till och ska låna pengar eller någonting, att man kanske, men det här verkar realistiskt. Och slutligen, du behöver ha en budget och kanske också beskriva lite grann hur du har tänkt att finansiera ditt företagande. Hur har du tänkt? Hur mycket intäkter behöver du ha? Och vad är dina kostnader? Och vad tror du om ditt resultat? Alltså lite siffror behöver du ha med i din affärsplan. Så, som ni ser, har ni koll på allt det här i affärsplanen, då har ni också bra koll på de olika pusselbitarna som du behöver ha koll på som företagare. Många av oss företagare, vi kanske är bra på det ena eller det andra. Man kanske är bra på försäljning eller man är bra på siffror eller analys. Men det här, det är ett väldigt bra sätt att få en övergripande bild över vilka är mina kunder och hur får jag ihop min ekonomi. Och att man inte glömmer någon tårtbit i sitt företagande. Så affärsplanen, det är ett av dina allra viktigaste verktyg. Och du kan skriva den i Word, du kan skriva den i PowerPoint, du kan använda papper och penna. Det viktigaste, det är att du gör den.